Ända sa Axel, vi måste spela CS, vad kan gå fel? Allting var härligt, skjuta med Colt och AVP. Vi trodde vi ägde, vi skaffade oss ett fett klarnamn. Men ända förstod vi, vårt liv det bara försvann och försvann. Ett vettigt socialt liv kan man ha. Vi skulle bara spela CS, men det gick visst inte så bra. Socialt. En sitter i Skövde och en sitter i Uppsala. Hon verkar komma från helvetet själv. Jag var först glad, vi hade ett lag. Jag tänkte att nu var det dags för ny taktik. Men som det nu var så gjorde ni fel val och plantade bomben när jag var i spår.
Nu har barnen lagt sig. Snark. Nu måste jag vara tyst. Då kanske det blir något dataspel. Spel eller spel. Ja, det slår ju aldrig fel. Men när de vaknar, kan jag äntligen spela ut. Ja, jag kan äntligen spela ut. Ja. Att spela bäst av er. Jag spelar bäst av er. Jag spelar bäst av er. Förresten var filmen på TV4.
Du måste sova nu. Ute faller snön i minus sju. Ute faller snön i minus sju. Snälla gammis, förlåt mig nu. Fem köttbullar, bara fem köttbullar. Inte fler köttbullar än fem köttbullar. Jag öppnade min frys en dag, vi skulle äta mat. Jag hade lovat dottern köttbullar. Köttbullar. När jag tog fram påsen var den allt för lätt. Det fanns bara fem köttbullar kvar. Fem köttbullar. Fem köttbullar. Bara fem köttbullar. Inte fler köttbullar än fem köttbullar. Fem köttbullar. Bara fem köttbullar. Inte fler köttbullar än fem köttbullar. När dottern kom till förskolan redan nästa dag, så var hon både trött och lite sur. Fröknarna de frågade vad hon fått för mat. Hon sa att vi delat fem köttbullar igår. Fem köttbullar. Fem köttbullar. Bara fem köttbullar. Inte fler köttbullar än fem köttbullar. Fem köttbullar. Bara fem köttbullar. Inte fler köttbullar än fem köttbullar. Jag fick ett telefonsamtal, det var från socialen. De sa att vi träffas imorgon. Fem köttbullar. Jag tänkte bjuda dem på lunch, men helt oväntat så var det bara fem köttbullar kvar. Fem köttbullar. Fem köttbullar. Bara fem köttbullar. Inte fler köttbullar än fem köttbullar. Nu sitter jag inför domstolen, men jag är ganska trygg. För jag och domaren, vi har en deal. Om hon räddar mig från straff, så ska jag bjuda på mat. Det blir köttbullar hos mig strax efter fem. Köttbullar. Fem köttbullar. Bara fem köttbullar. Inte fler köttbullar än fem köttbullar. Fem köttbullar. Kan ju inte hjälpa det, det var frun som handlat mat. Hon borde kollat påsen innan dess. Nu har jag blivit dömd för det, jag har vanvårdat vårt barn. Men i fängelset får jag trots allt mat. Fem köttbullar. Hitta hem. Han kan.
då vet man hur det kan gå. I det. Och så står vi och trängs och klagar. Du har mitt liv idag, han har ditt liv idag. Och tänk dig själv, en man
Han måste varit ny på sin arbetsplats. Han var glad och trevlig och sa god dag. Men det tog inte lång tid förrän han skällde.